Inställningar, vissa kommentarer och snälla sättet att komma igång nu. Åh nej, mitt spel är bara blått. Ja, nu har jag hel skärm och sånt där. Ja, nice. Ska jag invita dig? Nej, du. Jag kör en till match med Mantis. Ja. Och det är en som är inne. Hej, hej, den som är inne. Han öppnade. Offer, för 40 sekunder sen. Sa du? Han är inne. Den här killen vill ha offer. Han hade traden på 40 sekunder sen. Jag vill ha Crimson Tacklen. Lamox 56. Ja, han är nice. Han heter XD-M smileygubbe TT. Oh, bra. Ah, får den förbi han. Åh, oh, vilken tur jag har. Damn, Daniel. Okej. Ja, fast kick off. Nej. Så, dunkad. Två. Han har purple puls och sen jag möter Rogge. Nej, som jag vill ha kunst. Alltså, det är så onödigt att ställa sig sådär. Ja, okej. Okay. Det här gjorde jag väldigt dåligt. Åh, jag har ingen boost. Åh, vilken save! Nej, så blir det en nedtagning. Åh nej, nu kommer jag göra mål. Okej, nu studsar upp i luften. Nej! Åh, vad dåligt! White Chaos. Tänk dig nu. Nej. White Chaos. Nöda på deras hand. Åh, han tar den. Nej, säg inte att han kommer kvittera bara för det. Åh, jag vill ha White Chaos. Ska jag inte säga för att jag kan få det så här med. Snälla, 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 snälla. Jag ber dig snälla. White Kalos är jäkligt cool ändå. Kalos White 36-36. Nej. Jag har inte riktigt bra med skitsamma. Så kommer en sån jättedålig. Oj. Yes.
Va? Oj, Jesus, vad nära det var. Nej! Nej, vad gör jag? Vilka? Okej. Nu är det två som är inne. Oh no. Tack så mycket. No thank you, overpay. Yes. And touch. Så ja, kontringer, ja. Har ingen boost men jag försöker få en dribble ändå. Oh, jag hade ingen fart med mig. Nej! Jag är in. Okej, jag är den lösen. Fast han får med sitt first touch. Oh shit, lag. What the heck? Så ja. Längre kvar på din match. Vad sa du? Längre kvar på din match. Vad sa du? Längre kvar på din match. Vem som är inne? Nej, hur lång tid är du kvar på din match? Jaha, en minut och 10 sekunder. Jag kommer, jag ska bara byta om. Okej. Nej. Hoppsan. Oj shit, vilket misstag av han. Åh, oh, oj shit. Mamma, jag ska Paul hämta. Okej. Man kan efter din match. Va? Efter din match. Mm. Kan jag få min mental stopp, jag måste gå sen. Mm, jag och min match är klar. Okej. Okay. Där kan ni vänta mer. Okej. Okay. Åh, den här killen. Han skrev. Jag invitar dig. Okej. Okay. Biomass, är det mer?